Välkomna till Åhus Beach Studio. Hans Bank heter jag och bredvid mig som vanligt så har Henrik Jonsson. Det är lördag idag och läget med en sån här helg. På Åhus Beach Handboll är det lördag varje dag. Ja. Det finns bara de bästa dagarna. Det gör ju det. Du slutade din karriär som tränare igår för den här årets upplaga i alla fall. Vad har du spenderat den här förmiddagen med? Gå runt och titta på handboll, för nu kliver ju seniorerna in. Och det är oerhört roligt. Man har sett många duktiga ungdomsspelare. Jag har följt 02-klassen en hel del. Man tycker det är, när man har tittat på 05 och 08 så tycker man att 02-orna är oerhört stora. De är väldigt brutala. Men så ser man ju då precisionen när seniorerna kommer in. Jag tittade på Köpenhamns damlag där det var en tjej som sköt då över hela planen. Jag tror att bollen har en kurva på 1 centimeter. Den går så spikrakt över planen jämfört då med 05-orna och 02-orna som får kasta i sitt högsta. Så nu är det ju i det närmsta cirkusuppvisningar vi får se inne på. Ja, det är riktiga proffs som är här idag och vi har proffs med oss i soffan också. Jag var faktiskt och träffade Emma Rask, Anna Johansson och Hanna Blomstrand. Mm. Hanna spelar Köpenhamn, de andra två i H65 Hör. De har ett klassiskt foto från 10-12 år tillbaka där de käkar hamburgare. De var just 10-12 år gamla och det fotot det gjorde vi igen en replika utav. Ah. De märkte som att de umgås väldigt mycket fortfarande tillsammans. Det var väldigt roligt att se dem och de var glada att vara här. Ja, men då börjar turneringen komma upp sig när man kan ägna sig åt nostalgi. Ja, precis. Det är härligt. Den har varit länge nu. Ja. Jag tänkte vi ska anropa tornet och se om vi har Lasse och Mumma där uppe. Hur är läget med er, grabbar? Fantastiskt bra. Stödstrumporna är på, eller? Ja, fast jag har bytt färg idag faktiskt. Jag kör svart idag. Ja, det är bra. Ni har redan börjat sändningen där uppe och skicka ut kommentatorerna i Eton när det gäller de här matcherna som har börjat. Hur har det varit sen lunch? Man kan väl säga så här att det är på damsidan är två lag som är obesegrade hittills. Det är Köpenhamns ena lag och Eslöv. På här sidan så är det Nena Flensburg lag 1 och IFK Ystad faktiskt som är obesegrade så här långt. Men det är många matcher kvar. Är ni förvånade över det att lag som IFK Ystad gör så pass bra ifrån sig? Nej, inte Lasse. Han har ju två grabbar i det laget. Ju. Men att döma av var vi är någonstans så måste ni väl vara lite förvånade över att IFK Ystad slog Kristianstad om jag läst resultatlistorna rätt. Både och kan man säga. Det är väl lite, titta vilka speltyper det finns i respektive lag så... Kristianstad är ju ett betydligt bättre inomhuslag än beachhandbollslag och IFK Ystad har ju då spelare som kanske har spelat rätt många år på beachhandbollen. Så det är lite skillnad, lite sandlopper kan man säga de har. Och Rimbo, de tvålade till ett av Flensburglagen. Precis. Ganska rejält faktiskt. Men man kan se här också att vissa lag, man ser direkt vilka lag som har spelat mer beachhandboll än andra. Vissa känner lite på det nu. Det kommer att se helt annorlunda ut om några matcher, det är jag ganska övertygad om. Köpenhamn bland annat har inte spelat sum. Det syns att de kanske inte använder västen på samma sätt som till exempel IFK Ystad gör eller Kristianstad handboll eller några av de andra som har varit med ganska mycket. Så att jag tror att det kommer förändras ganska mycket och framförallt kommer det förändras under morgondagen när vi kommer in i slutspel. Det är då det blir lite fysiskt tuffare. Vad har de lärt sig lite grann vad det är som måste till för att de ska lyckas med det här? Ja, exakt. Härligt. Vi återkommer ju till när vi är klara här i studion och då får vi se ännu fler matcher och finalspelet för kvällen. Tack så mycket Lasse och Mumma. Tack för det. Vi går tillbaka till studion. Ja. Här och soffan. Det här vi trivs, precis. Idag så kommer vi ha ett gäng olika gäster och med oss just nu i soffan direkt så har vi representanter för HK Malmö. Stian Tönnesen, tränare, och Dan Beutler, målvakt. Välkomna hit. Jo, tack så mycket. Tackar. Hur är det med er? Ni har satt igång? Vi har dragit igång. Både här och den riktiga försäsongsträningen. Ja, härligt. Ja. Ja, vi börjar nu i veckan och så fortsätter vi lite här upp med lite beachhandboll. Ja. Hur går det här i Åhus? Mindre bra. Mm. Vi toppar imorgon. Vi känner lite på det som de sa där uppe idag. Så går vi för fullt imorgon. Det räcker och liksom när det börjar bli slutspel. Och precis. Ja. Alla lagen går ju till slutspel. Där, så att vi... Är det då du kommer att klä på dig igen? För jag har aldrig sett en Dan Beutler i shorts på en idrottsplan. Ja. En sak är att du skippar polon, men att du skippar långbyxorna. Jag kommer att köra full mundering imorgon. Det är slutspel. Så att, ja. Du har inte dina slitna skor på stranden i alla fall. Nej, de håller knappt ihop. Tyvärr är det så. Men
Nej, de sparar vi till det riktiga slutspelet. Du får nästan berätta det. Alltså, nu går vi rätt in i hetluften, men finalen med dina skor, vad du höll på med? Nej, jag kan ju säga det var så dåligt fäste under mina sulor. Som tur var så visste ju ingen om det och märkte inte det. Men jag halkade bara omkring i sista kvarten där. Så att jag fick och springa till bänken och ta klister och klistra under sulan för att överhuvudtaget kunna få något fäste. Så jag hade lite tur. Jag halkade rätt någon gång och fick tag på någon boll. Så det var, nej, de är lite halvdåligt skick. Men de ligger hos skomakaren i Kristianstad nu. Så att han håller på att plåstra upp om dem nu. Så att. Byter man hela underredet då på skon och säljer det gamla på Blocket som kondom som tungt måste vara efter sommaren? Ja, precis. Ja. Nej, det vet jag inte. Ja. Jo, det kanske det är. Nej, jag tänker miljövänligt. Ja, jag äter precis. När man natur. Ja, precis. Återanvändning. Ja, så är verkligen. Det. Men nej, nya sulor kommer jag få dem. Det tyvärr måste jag ha det. Ja. Men det är alltså för att det är så. Det måste vara de skorna. Ja, för det kan inte vara så att det inte finns en hög nya skor som står och väntar egentligen. Nej, jag har väl fått erbjudande några gånger och sätta på med andra skor. Men det är svårt. Jag har ju lite problem där i huvudet när det gäller vissa saker. Och skorna är ju en sak. Så att. Men det där är intressant. För man följer lite idrottspsykologi och mentalt tänkande. Så har man ju ibland gjort sig lite löjlig och hånat de som har ritualer eller ska gå med vänster fot före och höger och tejprullarna måste ligga på ett speciellt sätt. Mm. Men som jag har förstått det nu så börjar det vända till att om du har dina rutiner så minskar du slumpen för att massa konstiga känslor ska komma in. Du kan kontrollera vad du gör. Jag har min sko, jag knyter den vänstra istället för oj vad mycket människor, vad är det som låter, undrar om jag ska få spela. Ja. Att det finns en professionalism i att ha udda rutiner. Ja. Nej, absolut. Absolut. Det går inte att gå till överhand liksom, för din del tycker du? Alltså, jag vet ju inte. Det kanske har gjort på mig, men det är precis som Henrik säger. Alltså, för mig får ju det att slå bort nervositeten, vad som händer runt omkring. Jag är väldigt okontaktbar då, innan match och sådär. Men det är just för att man har de där punktrutinerna. Och det gör det och tejpen och sådär. Man minskar min egen nervositet. Jag kan ju bara tala för mig själv. Men det har hjälpt mig under många år. Så att, men vad händer om du inte har lyssnat på Kent på vägen in till hallen? Liksom? Nej, det blir ju jobbigt. Alltså, framförallt om vi har förlorat matchen. Då är ju väldigt svettigt. Då skyller du på Eskilstuna. Ja, nej men liksom det, tyvärr är det ju så att jag är så skruvad i huvudet så att jag inte gör min rutin om vi förlorar den matchen. Då lägger jag ju väldigt mycket skuld på mig själv och att jag missar rutinerna. Det får inte ske. Till överdrift går det väl först den dagen du vill att skotten ska komma i en viss ordning. Ja, två i vänster nere, en med höger ben i krysset. Ja. Gärna en mitt på. Ja. Det första mitt på, får känna på det. Ja. Men Stian, hur är det att ha en målvakt som har den typen av rutiner och är ganska anal i hur det ska se ut runt omkring? Det är inga problem. Märker inte av det? Nej, jag märker inte av det. Han får köra sitt race där bort i hörnet. Både inför match och efter match. Så det är olika för varje spelare. Några vill snacka mycket, några vill vara tysta. Som Henrik säger, någon vill ta på en vänster strumpa. Ja, då får man pröva att lägga det rätt för alla spelare. Hur är det att vara ledare i HK Malmö? För utifrån sett så är det ju har ni fått ihop ett väldigt fint och bra lag. Man ser att ni spelar tillsammans. Men när man går individ på individ så är det väldigt många starka individer under samma klubbmärke. Mm. Är det en annorlunda ledaruppgift att försöka samla de styrkorna? Nej, men det är liksom handboll är en lagsport också. Så liksom, vi har väldigt många duktiga spelare. Och liksom, vi har haft lite grann tid på oss några två år. Och jag har haft ett lag i 3-4 år över tid. Och det hjälper också att man känner varandra. Och man kan kombinationer och så. Så det gör sanken lättare. Men ja, så byter man och får man prova få in dem i nya roller. Det var ju en fantastisk SM-finalhelg vi hade i år. Först med damernas match som avgörs på 25 sekunder och sen att ni då pressar Kristianstad i en match in långt, långt, långt in i en förlängning. Vad tar man med sig av en sån, ursäkta uttrycket, hedersam förlust till nästa säsong? Stänger man den eller känner man att vi är på den här nivån? Ska tillbaka. Man tar det självklart med sig. Det är att stå i en final. Det är bara det är erfaring till nästa år.
Kristianstad har gjort det antal gånger och spelat också antal jämna tuffa matcher. Så det är en sån process man måste igenom också. Liksom det, till slut så tänker inte spelarna på det och kör bara. Så, hur lång tid tog det då att komma över det och behövde ni prata igenom det på något sätt efteråt? Och vad tänker du som ledare där? Hur tar du det med gruppen? Jag är rätt bra på att klara och liksom, jag går inte älter allt för lång tid. Det kommer alltid nya matcher. Nu gick det ju lång tid för det kommer en ny match. För det var sista matchen, men när man liksom satsar ner efteråt sen, så självklart, vi vill alltid vinna. Men vi är jättenöjda med säsongen också, tvåa och får finalen till att gå till förlängning. Och förlorar där också knappt. Så det. Och då har vi någonting att bygga på. Vi har någonting att sträva efter. Så det ser jag egentligen som positivt. Men ni njuta den kvällen på middagen efteråt och sådär. Gick det liksom ändå någonstans insupa trots en bitter förlust att vi har faktiskt gjort en väldigt bra säsong? Ja det klarar man ju. Men klart de första 2-3 timmarna är man liksom rätt så tom. Man laddar för den matchen i en vecka och så lägger upp allt efter den och sen så går man på knäna och förlorar i sista sekunden så klart att det är tungt. Men det är också någonting att ta man lärdom av. Erfarenhet, ja, precis. Ja. Men och för att återkomma till det ni sa innan, just att men, det är så lätt, eller, väldigt glad att man kan gå ifrån den finalen, precis som Henrik sa, med en hedersam förlust, vilket är hemskt att säga, men att inte vara det finallaget som kommer dit ytterligare en gång och förlorar med 10 bollar, utan att verkligen det blev en jäkla fight och vi gav dem en fight och man kan gå rakryggad därifrån och verkligen ta med sig det in till den här säsongen. Det tycker jag är jäkligt skönt. Och ju dagen efter på Liseberg dagen. Ja. Familjerna och barnen ska också ha sitt. Ja, så är det. Du var ganska stor i förlusten ändå. Absolut. Du har ju för sig åldern med dig att du har gjort ett antal gånger liksom och varit där så att säga i de stora matcherna. Ja. Men det du sa till mig var att du var fullständigt slut i kroppen. Ja, jag gick in faktiskt i väggen där. Det är första gången jag har gjort det någonsin i förlängningen. Jag vet inte vad det var, någon form av vätskebrist eller någonting. Så att det blev som ett tag. Jag tar ut mig som, det gör jag alltid. Det har alltid varit mitt spelsätt. Och det är väldigt aggressivt och jobbar väldigt mycket. Men där tog jag slut, för det var så varmt och så mycket folk och intryck och den här biten. Så att det blev 7-6 också, så du fick springa. Ja, precis. Du fick springa. Ja. Där, det är ju kört direkt. Du var rätt lack på Stian. Nej, var inte det. Det kan vi inte göra. Du springer 17 meter. Du har inte sprungit så långt till en idrottsdag. Det la jag av med för 20 år. Nej, så, nej men det var... Nej, jag tog slut fullständigt. Så, tar du slut så att du inte kan tänka eller att musklerna inte bär? Du har ju en sån explosiv spelstil. Det är inte bara stå och skära, utan du ska ju upp och du ska ner och du ska ut. Och du försöker ju hela tiden vara på toppen. Ja. Nej, men huvudet hade jag med mig hela tiden och kände att jag är klar i huvudet. Därför kanske jag redan om målet på slutet också. Men kroppen orkar, eller den fungerar inte riktigt som jag ville att den skulle göra. Så det var en konstig känsla sådär, när inte benen riktigt bär. Och sådär, man får, jag har bara hört om ishockeymålvakter som ibland kan drabbas av vätskebrist. Ja. Det syns ju inte om man tycker att de står rätt så stilla när ett skott kommer. Men att de kan stå med kramp i högerlåret för att vattnet är slut, blåsa av liksom. Ja. Ja, det är ett helvete. Ja. Har du någon gång mätt hur mycket vikt du tappar på en match? Ja, jag brukar tappa mellan 2-2,5 kilo på match. Kanske uppemot 3 någon gång. Under semifinalen, där vet jag inte, men där gick jag ner väldigt mycket. Så att det blev många kilo där. Så att, men, har du ändrat din spelstil med åren? Den är ju väldigt ung, din spelstil, är att den bygger på sån hunger. Thomas Svensson lyckades med det. Peter Gensel var en som hade en lugnare spelstil från början. Men det går ju att behålla den hela karriären ut. Jag tror inte det, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att den dagen jag försöker göra det så kommer jag inte rädda en boll. Utan det är allt eller inget. Och det är samma på träningarna med. När man står och fjuttar så där så blir det ingenting av det. Så som, jag har alltid varit den filosofin. Så som du tränar som du genomför träningar, så spelar du match också. Så att jag måste köra det. Och den dagen jag inte känner att det funkar, då får jag nog kasta de där kondomskorna. Men hur stoppar dem i fickan och gå hem. Men har det gått att ställa om för dig då nu från att i stort sett ha gått in i väggen under matchen, snöplig den här förlusten, och sen så vetar liksom att jag ska ju faktiskt göra en säsong jäkert till. Nej,
Nej, men jag brinner ju för handboll. Jag har alltid gjort det. Jag älskar att spela handboll och stå i mål. Det är väl kanske då för säsongen som är lite sådär mindre rolig. Men är din försäsong, det kan jag ju Stian svara på, är hans försäsongsupplägg annorlunda än mot någon som är 22? Ja, det är det. Vi ska liksom ha dagen hel på säsongen. Och en lyfta en massa vikter över huvudet och massa knäböj, massa frivändningar. Då har vi ingen Dan Beutler 8 september. Så där har vi hittat en bra väg med vår fystränare, så vi håller den fit. Ja. Så det, ja. Vad känner du inför truppen du har att jobba med nu? Nej, jag är jättenöjd med de nyförvärven jag har fått och alla de jag har behållit. Så jag har fått in en norrman i mål efter Christian. En norrman med norrman där. 2 år yngre. Och Otto Lagerqvist från Lugi. Hampus Olsson från Karlskrona, högerkant. Nisse Pettersson. Nisse Pettersson. Jätteduktig spelare. På vänsterkant där. Mm. Så, och Magnus med. Magnus. Persson. Mm. Från Alingsås. Just det, ja. Magnus också. Bra lång. Så, det är bra, även om ni har tappat Fredrik Pettersen, så ni får in väldigt bra folk. Ja, duktiga spelare allihopa som har gjort det jättebra i sina lag. Så, sen så är det att få dem in i HK Malmö. Och det ska bli roligt. Kan vi bara snudda vid norsk handboll några sekunder? För jag tycker det är så intressant att det kommer varje år så kommer det ett par, tre spelare från Norge, dels till Sverige men också ut i Bundesliga, de stora klubbarna. Ja. Sagosen i Paris kanske, den stora stjärnan. Men det kommer aldrig några lag. Så att det finns ju, Norge är ju ett kvalitetsland när det kommer till handboll. Landslaget är däremot väldigt bra. Men, eller är det att vi i Sverige inte riktigt följer den norska handbollen som vi följer den danska? Menar du klubblag? Eller? Ja, klubblag. Det är ju Elverum som har gjort det. Ja, Elverum gör det bra i Champions League. Mm. Sen så är den svenska ligan, den är bättre än den norska. Det är den. Och för den svenska ligan står så bra liksom, mot andra klubb, eller mot andra länder. Sen du har några topplag där i Norge med Elverum och Arndal och kanske något till som hade gjort det bra i Sverige också. Sen så tror jag jämnheten i Sverige från topp och ner är mycket bättre. Är mycket mer. Ja, samtidigt så kan man väl ändå inte säga att pengarna finns mer i Sverige än i Norge? Ja, det gör de kanske. Det känns som att det finns pengar i Norge ändå lite grann. Att det i alla fall inte är någon större skillnad. Nej, absolut. Vissa spel, man hör ju att de tjänar rätt bra, eller väldigt bra i ett lag som då Elverum. Det vet jag generellt en hel del lag att de tjänar bra, men ändå är kvaliteten inte i närheten, tycker jag, i svenska serien. Men det är väl en större bredd helt enkelt då som Sverige har. Ja, jag tror det. Liksom, och Danmark har, men toppen är ju likvärdig. Handbollen är stor i Norge också, både på tjejer och på killar. Liksom. Men ja, de har väl en liten bit kvar med inte Sverige, tror jag. Det här nu, ja, förlåt. Kör du. Ja, det här nu ni bygger upp dem i Malmö som ni har gjort ett antal år, som du säger själv, och spelare och sen så tränare, och ni får in bättre och bättre lag varje år, känns det som. Var är ni på väg och vad är det stora målen och när ska ni vara där? Nej, men målet är att liksom att vinna. Och var vi ju nära nu. Sen så liksom, som jag sa, har vi någonting att sträva efter. Målet är att liksom att klubben ska etablera sig i topp 3, topp 4 år efter år. Det är det som blir svårare, och bättre lag vi får och attraktiva spelare får vi, och det ska också Malmö producera. Ja, man vill i utlandet bli proffs och vara en mellansteg där att komma utomlands. Och så det är det som är målsättningen, att vara i toppen hela tiden och plocka alla spelare från talanger från Norge och andra delar av Sverige. Kanske Danmark också, som inte får mycket speltid. Och så utveckla dem och så sända iväg dem, visst de har blivit bra nog. Ja. Det är svårt att vara ett handbollslag i en stor stad som Malmö. Nej, tänk inte svårt. Jag tycker från jag kom 2013 så har det blivit mycket mer intresse för handbollen. Det är och klart tufft med MFF och Redox. De är tunga. Det visar vi i år med sista semifinalen. Vi hade över 3000 i Baltiskan när vi spelade mot Alingsås. Och så 2000 i kvartsfinalen också.
Så det började så snackas lite grann om handboll. Och det, ganska det stort följe som följde med upp till Göteborg. Ja, det var säkert en 800 eller liksom. Så det har jag inte gjort över en natt eller liksom. Det tar tid, men det viktigaste är att vi ligger kvar i toppen. Halkar vi efter så tappar vi intresset direkt. Det är ju ett komplext fenomen i bemärkelsen att handboll är ju en sport för mindre mellanstora städer egentligen, om du ska gå hela vägen. Ja. Stockholm har ju jättemånga handbollslag men alltid haft problem att få ihop det. Går det bra där så går det dåligt där. Och går det bra där så kommer det ingen publik och så har vi inga hallar. Och i Göteborg har man ju fantastiska lag och fantastisk kultur. Men det är ju ingen människor som går och tittar på matchen. Även om det är stan vimlar av handbollsspelare. Nej. Och i Malmö då som är en storstad är ju runt om är ju fylld av handbollskommuner där man går och tittar på Ystad, man går och tittar på Lugi eller Kristianstad istället. Så att ni ska ju försöka göra någonting som ingen riktigt har lyckats med förrän 50-talet när IFK Malmö var väl uppe. IFK Malmö var väl 70-talet eller något. Ja, 70-talet. Ja. Då var det fullt i Baltiska. Mm, ja. Så det har alltid sagt att det är målsättningen att få en full baltiska hall. Liksom, och det, nu var man 800 eller 1000 ifrån nu. Ja. Men ja, det får vara också målsättningen. Är det någon skillnad där, Dan, att spela då? När man är i framgången, det går bra när det sitter 1200 på läktaren mot när du är i Flensburg eller när du var här i Kristianstad, när det var sån liksom, det mullrade, det var trummor. Jag vet, du sätter ju hög press på dig själv. Förändras det på något sätt? Alltså jag ska vara, jag har haft det lätt, jag har haft turen och då fått äran att spela i lag som Flensburg och Hamburg och väldigt mycket publik och även Kristianstad också då, som är unikt inom svensk handboll just med det. Och men jag älskar att spela i Baltiska. Jag gjorde min första landskamp där. Så att för mig kvittar det om det är 10-10 på läktaren. För jag njuter av att träna. Det är något speciellt med den hallen. Så jag berörs inte så mycket. Men hade det varit en annan hall då, eller något liknande under red eller något sånt där, då tror jag att jag hade haft det väldigt svårt att komma upp i nivå. Men det är någonting med Baltiskan för mig som gör att jag... Den har ju en arena-känsla i sig. Den det här gamla, liksom, det luktar det här gamla svettet och det här liksom. Lade du Eriksdalshallen också då? Ja, precis. Det är ju också en sån där riktig kär hall för mig. Så jag har inte haft det problemet. Jag har väldigt tur där, men det är klart att det underlättar om vi skulle få lite mer folk. Och blir man ju ännu starkare. Och jag menar, kolla på Kristianstad. Det är ju, jag vet inte hur många de har i rad nu i elitserien där. Sin svit, jag vet inte. Det är snart 100, precis. Ja, precis. Så att just så, men inte för mig personligen så berörs det inte så mycket. Så att jag är glad om det kommer över 1000 där. Men som Sten sa, vi är på god väg i alla fall och det börjar komma någonstans. Så vi har tagit steg för steg. Och det gäller att hänga kvar i toppen och det är tajt också. Men vi har ju bra lag i år igen och Stian är ju jätteduktig på att värva spelare och hitta rätt spelare och sätta in i gruppen. Så att... Vi ska nog bli hyfsat småfarliga år i alla fall. Ja, det verkar verkligen som att ni kommer bli det. Det känns som ett riktigt bra lag ni har och bra värvningar. Lycka till och lycka till här nu på stranden såklart och tack. Även sen i ligan. Då kommer jag med full mundering imorgon. Vi kommer att gå till och se på ett litet inslag från stranden och sen när vi är tillbaka så har vi nya härliga gäster i soffan. We'll be right back.
Välkommen tillbaka till Åhus Beach studio med mig Hans Banke och Henrik Jonsson bredvid mig. Jag höll på att glömma en sak, men som tur är så har jag en härlig producent som sa åt mig. Och därför så har vi kvar Dan i soffan. Nu sitter du längst ut, för nu har vi nya gäster dessutom. Degraderad. Degraderad, ja. Nej, det är det här roterande systemet ja. Med hallen på volleybollen i skolan. Nej. Jag ska introducera er också, Julia Andrejic och Maja Hansson från Kristianstad HK. Välkomna hit i soffan. Men innan vi släpper iväg dig, Dan, så tänkte jag bara säga det att vår härliga producent, han har fixat två styckna tröjor här som du ska få med dig, nämligen. Nej. Det är så här att dina döttrar ska få ha varsin sån här. Oh. Med Beutler på ryggen. Det blir de glada tjejerna. De kommer direkt ifrån våran shop här borta. Oh. Där har du en. Tack så jättetusen, tack. Och här kommer en till. Du har en tredje man också, eller hur? Vi tar ja, en liten grabb. Det fanns inte så små storlekar till dem. Ja, eller det är en kille. En kille, ja. Amen. Så att det fanns inte det. Men de där i alla fall, de kan ni hitta i shoppen om det är så att ni är av vägarna förbi. Och just nu så är de 40% nedsatta. Så att in och fynda. Och så kan man då få sitt namn på ryggen. Tusen tack, Dan, för att du var här. Och jag hoppas att de där döttrarna kan använda dem. Det kommer de garanterat. Tusen tack. Lycka till. Tack, vi ses i sanden. Samma. Maja och Julia, välkomna hit. Tackar. Hur är läget med? Det är bra. Nu pratar vi i mun på. Ja, det får ni göra om ni vill. Det syns, ni har varit i sanden och lekt. Eller lekt och lekt, det spelat allvar. Hur har det gått för er? Vi har förlorat två och spelat lika en. Okej. Ja. Köpenhamn, H65 och Köpenhamn igen. Ja. Det var inga dåliga lag att börja mot faktiskt. Danska mästarna och vice svenska mästarna. Ja. Kristianstad HK, ni gjorde en resa i den här säsongen som har varit. När ni gick till slutspel för första gången. Tyvärr åkte ni ut mot Lugi. Ni stod upp ganska bra under hela säsongen och länge så var ni med upp och fightade i toppen. Hur, Maja, skulle du säga att säsongen har varit? Du som då, jag ska säga, Julia var ju inte där, du är ju inte nyfödd in i, så jag ställer frågan åt rätt håll. Säsongen, vi var ändå nöjda fram till slutspelet. Tycker väl att tre matcher mot Lugi kunde vi gjort mycket bättre. Men fram till dess var vi nöjda. Vi hade ingen jättestor och stark trupp. Väldigt tunt med spelare och det var skador och sjukdomar. Så vi var nöjda med att vi... Jag tror Ulf tippade oss som sexa och vi kom femma. Så det kan man väl vara nöjd med. Hur länge var ni uppe i typ tvåa, trea också och fightades? Första matcherna där så var det liksom... Fick man lite höjbris. Men är det som förändras när man går in i matchserier istället för en hemmamatch och en bortamatch och man möter olika lag? Att ni kanske var lite... oförberedda mentalt, även om ni såklart var förberedda och det är skött professionellt. Man inte visste hur det var. För när vad, ni går in och möter Lugi i en sån serie att... Nej, jag tycker vi hade bra koll på Lugi. Vi vet vad de spelar för spel och hur de ville göra. Liksom. Men svårt att säga. Det första slutspelet jag var med på. Jag var inte med säsongen innan. Svårt att säga. Jag vet inte. Första matchen var inte hivet med på någon av våra spelare. Och sen satt det kanske kvar i huvudet på vissa spelare. För ni har ändå gjort bra matcher mot Lugi i serien. Ja, vi vann ju bägge matcherna. Ja. Och sen så kommer ni dit och tvålas dit med tre raka. Sen kan vi var slitna med. Som sagt så var vi inte jättemycket spelare. Vi hade några avbytare och det var... Alltså det var inte jättemycket att välja på. Det är ju sorgligt men sant. På ett fantastiskt sätt. Bara känna att du kan sitta här, det är lugnt. Det var ju hon lite... på macken, hennes syrra. Nej, men jag om vi jämför med de andra elitserielagen så hade vi ju inte liksom spelare att sätta in på alla platser som hade vana av elitserien. Julia, du kommer in i det här laget, kommer från H65 och en Eslövs tjej från början. Hur kommer det sig att du valde Kristianstad? Ja, valde. Jag ringde till Ulf och sa jag är sugen på att komma tillbaka. Var provtränare och... De välkomnade mig med öppna armar liksom och var skitkul att vi började spela, det bara komma. Vi kanske ska nämna det, för du sa att du hade haft ett uppehåll och du säger nu att jag är välkommen tillbaka. Det handlar ju om att ni båda har blivit föräldrar under den här tiden under er karriär. Och så vi liksom klargör det så man förstår varför du säger så. Och det är ju strångt bara det i sig. Hur har det varit att kunna sätta igång med träningen och komma tillbaka från att ha varit gravid och blivit mamma? Alltså, det har inte varit så svårt som jag trodde. Men det har varit en bra paus så att man har varit väldigt hungrig på att komma tillbaka.
Sen visst, kroppen innan den börjar hänga med och så, men det går ganska fort när man väl börjar. Hur fungerar det rent kulturellt? Jag vet från kvinnliga elitidrottare som jag känner som håller på ett tag, i synnerhet när de börjar närma sig 30, får jag ofta frågan, när ska du få barn? Underförstått, när ska du sluta? Men det känns som att någonting har hänt och min fru håller på med hästhoppning och där har de haft en jättestor debatt för några år sedan att nu får du, när du föder barn så får du frysa din ranking och så får du vara borta och när du kommer tillbaka så är du kvar på den rankingen. Så man har gjort en kulturell förändring. Men hur är det i handbollen om man är mitt under ett kontrakt? Löper det ut eller stannar det eller går man över? Finns det liksom en kultur som gör att det är enkelt? Jag vet inte hur du hade det, men jag slutade ju spela handboll i taget 2014. Flyttade till Norge, blev gravid och sen kom jag tillbaka 3 år senare och gjorde premiär i elitserien. Innan det har inte jag spelat i elitserien. Nej. Så jag hade en liten annorlunda väg att gå. Ja. Så jag vet faktiskt inte hur det funkar med kontrakt när man var gravid. Och... Nej, jag blev ju gravid på försäsongen, eller under sommaren. Och sen var jag ju med fram till vecka 14. Alltså fullt ut. Det var ditt sista år på kontraktet ännu? Ja, precis. Så sen när jag berättade för alla att jag var gravid så bröts kontraktet. Bröts att man rev det? Ja. Ja, det var intressant att veta. Det är så lätt. Det är så lätt att prata om att saker och ting ska vara jämställt. Och sen är det intressant att få höra mer hur det är på riktigt och så vidare. Och det är alltid diskussion under mästerskap för herrspelarna. Det är alltid någon som ska få barn. Det är ju klassiska nu under fotbolls-VM och det är Andreas Granqvist. Ja, då hade Andreas i handbollslandslaget också. Ja, visst. Och Zacke, ungefär de 4 sista mästerskapen, ska alltid få barn. Därför är det intressant att... Det var rätt intressant för Anna Olsson satt här som, ja, ni känner väl båda två kanske. Och hon sa det att det är väldigt ofta, jag kommer inte ihåg varför vi kom in på det, men hon sa i alla fall att det är väldigt ofta att handbollsspelare som blivit mamma och blir oftast mycket bättre efteråt. Varför är det så? Man har ju gått igenom något helt fantastiskt. Man känner ju sig som en superkvinna. Så nej, jag vet inte. Och perspektivet sen, förändras. Ja, perspektivet och ja, allt. Man känner sig bara starkare. Och sen har man ju den tryggheten hemifrån med sitt barn och man och allt. Så att det är nog tryggheten. Jag kände nog att jag fick träna mycket hårdare för att hinna ifatt de andra spelarna. I och med att... Alltså, man går upp i vikt och man har inte, jag tränade inte innan jag blev gravid heller. Vägde 95 kilo när jag skulle åka in på förlossningen. Och på försäsongen när jag kom så skulle jag springa Coopers första träningen. Jag tänkte bara, jag är glad om jag klarade liksom. Ulf stod och skrattade åt mig. Så jag tänkte bara, det jag tror att jag klarade att bli starkare och bättre för att jag bestämde mig för att jag ska visa alla att det går fastän man har fött barn och att... Men var hittade du glädjen? För du var ju väldigt länge att du skulle sluta. Och du hade slutat dessutom. Men det var väldigt tveksam om du skulle komma tillbaka, eller hur? Hur menar du? Ja, efter. Ja, jag spelade ju en säsong och det var... I början så gick jag på Molna, så jag flög till träningen liksom. Sen blev det jul och vinter och mörkt. Och jag jobbar också 60%. Min sambo jobbar nattjobb. Så jag träffade han en gång i veckan ungefär. Så ibland var det tufft att ställa sig hissen och åka till träningen eller åka till Boden, bortamatcher. En tuff. Ja, man kan ju räkna. Jag räknade på att jag missar, tror det var 16 timmar vakentid i veckan med min flicka. Det tär lite på en till slut. Och det är ju väldigt tydligt det som tär. Vi har haft gäster, några stycken som jobbar med mental träning och ledarskap. Och alla kommer tillbaka till att det handlar om att få... Man ska komma ifrån en god tillvaro hemma så du kan komma till träningen för nyblivna mammor, omöjligt, mätt, utvilad, lugn och trygg. Att det är såklart. Men å andra sidan blir man ju väldigt bra på att ta hand om den lilla egna tid man får. Ska man nu träna i 1,5 timme så är man där. Då kör vi. Du inte sitta i omklädningsrummet och hasa runt i badtofflor och fika efter träningen direkt. Uffe Schäfer kom in som tränare till er. Vad har han tillfört Kristianstad handbollsklubb? Oerhört mycket. Jag har ändå spelat i 4 klubbar, haft ganska många olika tränare, men han har oerhört mycket att säga. Och han kunde ändra på små grejer som man tänker, men så här har jag gjort hela mitt liv. Och jag är ändå rätt duktig liksom.
Så kunde han komma med ett tips med gör så med handen eller gör så med foten. Och så förändrades hela försvaret. Sådana små grejer som han kan ändra utan att göra det jättekomplicerat för den spelaren som får höra det. Sen är han rolig och han är hård och rättvis, men han kommer alltid till träningen med gott humör och han liksom inte, han är bestämd. Men han bjuder på sig själv och det blir inte det här jobbiga. Han är en väldigt rolig människa att sitta och prata med. Det, det är helt klart så. Men det måste vara mäktigt som idrottsmänniska att upptäcka att det finns så många nya dörrar som öppnar sig bara genom hur många mer saker kan ändra på lite grann och bli mycket bättre. Ja, det är jättestimulerande att få sådana små tips som ändrar allt. Julia, vad tänkte du kring att ha honom som tränare? I valet av att komma till Kristianstad? Nej, men det var ju lite han, alltså bemötandet av honom som gjorde att jag ännu mer ville börja spela handboll och spela i Kristianstad. Alltså välkomnandet och positiviteten och att han tror lite på oss mammor, som han sa. Han tror också att man blir bättre efter en graviditet. Vad fint, du benämner er som oss mammor. Är det någonting som ni liksom känner att ni har i gruppen när de andra ska ha ledig dag dagen efter och traskar ut och hittar på kafé? Och, ja. Försäsongsträning har inte riktigt satt igång för Eva, om jag är rätt underrättad, eller? Jo, i måndags. Det var i måndags, okej, då var det fel. Hur är det att komma igång nu då? Alltså jag tycker det ska bli skitkul och det är jätteroligt. Alltså från första träningen så var det bara, nu är vi igång, äntligen. Och så lite beachhandboll på det och sen fortsätta. Har ni vågat göra någon föreställning eller målbild om säsongen som kommer? Satt ju där och sa att man har ju såklart som mål att, det ska, att man ska vinna liksom. Sen är man ju ändå ödmjuk och tänker att man är nöjd bara man gör bättre än förra säsongen. Sen har vi ganska många nyförvärv förutom Julia. Nu vet ju jag hur du spelar för jag har ju sett dig spela många gånger. Men vi har spelare som man inte har sett spela. Jag har inte träffat finskan till exempel. Så man är lite så spänd på vad det är för filurer som har kommit liksom. Vad det blir för sorts handbollsspel. Vi har ju spelat mycket med Asli till exempel. Hon har gjort väldigt mycket mål och lagt upp ganska mycket spel efter att hon ska komma till läge till exempel. Hon är tillbaka till Turkiet. Ja, så nu tänker jag att jag ska inte säga för mycket om nästa säsong för jag vill se lite vad som händer först. Det känns som att damligan Chi är inne i någon slags, det är någon slags förändring på gång. Vi vet att vi kommer ifrån en tung tid av Sävehof-dominans. Även om de är regerande mästare, men de har släppt liksom, de har släppt den totala kontrollen över ligan och någonting är på gång. Nio nya H65, ska de vara kvar där uppe? De är liksom, det är ett bra lag. Det händer något. Man vet inte. Boden har gett en liten injektion ändå, trots att det är långt. Vi är på väg ur en tid vi känner till och på väg in i någonting nytt. Har jag något rätt i när jag tror att det är så. Jag tycker det var en jättebra förklaring. Ja, tack. Tack, det var bra. Då går vi vidare. Ja. Nej, men det är spännande. Och för oss som är handbollskonsumenter så är det ju det bästa som finns så länge det är öppet och ovisst. Man vill ju ha de här jämna matcherna. Man vill att lag ska överraska. Man vill liksom känna att det finns en nerv där. Jag tror jag har pratat med 1, 2, 3 H65-spelare här under veckan och tackat dem för SM-finalen. De ser lika frågande ut. Men som underhållning är det ju fullständigt fantastiskt och det är som jag nämnde när jag står ju precis i vinkeln också när matchen avgörs av en slump så står jag där inne. Och när man ser hela laget på hotellet efteråt, jag ringer och pratar, nu ska vi ha fest. Att det är väldigt stor idrott och nu står vi framför någonting nytt. Hur länge är det till Kristianstad HK är med i finalen och går på posthotell efteråt och på bankett? Jag tror de har sagt i tidningen att målet var i SM-final 2019. Jag tror de har gått ut med det i tidningen. Så då vilka är de? Är det Uffe eller är det Sten antagligen? Sten Braved som gör det, ja. Ja, då vet ni vad det ser fram. Men känns truppen bra så att säga? Jag vet, du vill inte säga för mycket om själva spelarna, men jag tänker det finns ju en viss kultur man har. Ni var färre spelare, säger du. Det byggs någonting där. Nu kommer ni ganska många från sidan. Och ny kultur kanske ska invagga de nya i den kulturen. Och sen ser du då bredden. Jag tror när man tar en spelare som kommer och provspelar så är ju inte det bara för att man
ska titta hur bra de är på handboll. Utan man snackar ju med spelarna och tittar vad det är för en personlighet bakom handbollsspelaren också. För att se om det kan platsa i laget. Alltså skulle du sätta ihop 14 spelare som inte har tjej för varandra och inte bryr sig om varandra för 5 öre. Det hade inte sett jättebra ut. Nej, men det där tror jag, det där känns som det nya. Att alla som spelar handboll på den nivån ni är på är så fruktansvärt välutbildade. Är så duktiga på att spela handboll. Är så duktiga på att ta hand om sig själva, sin träning. Sen har man ledare och tränare. Men det gäller att de som får ihop det bäst på något sätt. Så kommer man och provspelar även om man gör jättesnygga mål. Och kanske slår ner någon och är tuff och duktig på alla sätt. Men om man märker att det här är inte... När man kan börja tacka nej till bra handbollsspelare för att man har en annan plan för gruppen. Då tror jag man är på rätt väg. Så det där är väldigt intressant när du säger vi provspelar för att se liksom... Den tiden du har varit där. Som kanske inte ens har kommit in. Jag kan ju inte säga varför de inte är i truppen nu. Men vi har haft spelare som har tränat men inte är med nu. Absolut. Det händer förstås hela tiden. Sist innan vi går vidare och ska ha en liten paus... Nästa års final så är det ju ett seriespel. Så det här på Post Hotel som jag sa stämmer ju inte riktigt. Ja, men det kanske är men det sista liknande. Matchen. Ja, det var symboliskt. Sävehof spelar där i. Ja, vem vet. Vad tycker ni om det? Finalen nu ska avgöras i bäst av 5. Nej, jag tycker det ska vara en match för det är då det gäller. Faktiskt. Vad säger Maja då? Jag är nog lite kliven där. Alltså, ska man spela en match? För det är klart du ska prestera. Det är SM-final. En match. Bäst av en. Jag tycker du ska prestera när du är där och då. Samtidigt, titta på vårt slutspel. Förlora 3 mot Ligi. Jag hade gärna spelat 2 till, liksom. Bästa skit. Bästa skit, ja, precis. Men det är väl, man väger väl emot att det sämre laget kan ju slå det bättre i en match. Men det sämre laget får det väldigt svårt att vinna över en matchserie. Så men det är inte det, Malmö, det är ju så. HK Malmö kan ju rubba Kristianstad i en match. Det är eventet jämfört med det ja. Sportsliga. Ja. Oavsett, det har varit väldigt trevligt att ha er här i soffan och prata med er. Lycka till här nu på stranden och framförallt lycka till sen när ni kommer ut i verkligheten i SHL-ligan. Ja. Tusen tack Julia Andrejic och Maja Hansson. Tack för mycket. Vi gör så här att vi skickar ordet ut och tittar på ett litet inslag från stranden och sen så kommer vi tillbaka med 2 nya gäster. Nu har jag kommit in till VIP-tältet och här inne så sitter Tommy och tar igen sig med en kopp kaffe och lite kallt att dricka. Du står där uppe i tornet annars. Ja, båda tornen. Det har varit mycket... TV-tornet och kommentera matcher och nu resten av veckan så kommer du vara i speakertornet. Igår så havererade grejerna där uppe. Vad var det som hände egentligen? Ja, det var ju elen som gick och jag vet inte hur mycket jag får förtälja egentligen. Men det var ju någon som inte riktigt hade elsäkrat skarvarna där på ledningarna. Mindre genomtänkt men ja, så är det ju och har man inte gjort det. Och det började regna så som igår idag. Då havererar ju hela systemet. Vad gjorde ni då? Det var ingen musik ut på centerkorten och det var inga skärmar som funkar. Nej, ingen speaker. Och det konstiga där var egentligen att det enda som fungerar var LED-skärmarna. Annars brukar det vara de som är mest känsliga för sand och regn och väta. Men de funkar, LED-skärmarna. De är här på täppan, de fick vara kvar. Ja, de har verkligen spelat upp sig i LED-skärmarna. Hur är det annars att vara där uppe i tornet? Det är många matcher. Håller rösten än? Ja, min röst brukar hålla ganska bra. Det var ett år, vet jag, där jag var riktigt hes sista dagen. Jag körde lite göteborgska på det, så fick jag en ganska bra röst faktiskt med den här hesa. Är det olika frekvensintervall? Ja, ja. Jag blev den här dryga göteborgaren som har skrikit för mycket. Så står skånskan kommer här nere, sen får du göteborgaren och ett nytt register. Ja, precis. Du behöver aldrig ta till Stockholm. Nej, jag tänkte faktiskt när jag skulle kommentera matcher ska köra det på rikssvenska stockholmska. Men jag hade nog känt mig för dum om jag hade gjort det. Jag tror du valde rätt. Ja. Men du, vad är standardkittet som man måste ha upp i tornet? Är det en massa halstabletter och grejer eller vad? Nej. Har du en raider där uppe som är, det här måste finnas i tornet när jag kommer dit? Jag önskar att jag hade haft den makten så jag hade kunnat skriva en raiderlist. Men det känner jag inte riktigt att jag har. Jag kämpar ju för att vara ödmjuk och det är väl en av de sakerna som jag lyckas med att vara ödmjuk med, att jag inte skriver riderlist. Men det är vätska egentligen. Jag är inte så känslig för det här om jag inte får lunch och mat och sådär. Det tar jag när det går. Vad är det roligaste med att vara speaker? Det roligaste är ju att få underhålla en publik. Men samtidigt ändå ha känslan att
inte blir större än arrangemanget. Vi pratade om det i sändningen igår när vi hade Klappe Mortensen som kör på landskamperna. Just det där, att det får inte bli att folk bara sitter och lyssnar på speakern eller lyssnar på musiken, utan det ska, när det handlar om ett idrottsevenemang, sportevenemang, så är det ju spelarna som ska vara i fokus och själva tävlingen. Det är ju vissa som gillar det för mycket att stå i centrum. Jag ska inte sticka under stol. Jag tycker om det, men ibland tänker jag ju på lite med rutinen då, att nu får jag hålla igen lite. Men det här uppe som ju läktaren är precis att i centerkorten, när det är 22:30 och den sista finalen och tjejer 08 och spelare och liknande, hur känns det då i kroppen? Får du också upp pulsen liksom, och den här stämningen där är 2-3 tusen på läktaren? Ja, min puls går aldrig upp, jag är så fruktansvärt vältränad. Jag säger alltid med glint i ögat om ni inte ser det i bild. Men däremot så jag slås ju alltid av, speciellt som du nämnde om det är 08, de här lite yngre, att de är mest tacksamma att vara speaker för, ska jag säga. För jag ser ju hur det lyser i dem när vi nämner deras namn och att vi, bara att vi uppmärksammar dem. Och för dem tror jag det är större än att faktiskt vinna matchen och få medaljer. För de kommer ju komma ihåg det inspringet. Får de leka stjärnor för en kväll om inte annat. Ja. Tusen tack för att du tog dig tid och trevligt att snacka med dig. Tack själv, Bank. Välkomna tillbaka till Åhus Beach studio med mig Hans Banke och Henrik Jonsson. Vi har nya gäster i soffan. Ja. Och det ska bli väldigt intressant. Vi har, får säga välkommen hit, Åke Unger och Patrik Bengtsson. Tack. Åke, sportjournalist och agent inom handbollsvärlden. Stämmer. Patrik, klubbchef, Lugi handboll. Rätt. Härligt, fick vi det rätt. Har ni hunnit se någon handboll här? Ja, jag kom upp idag, så jag har gått runt och dels tittat på en del matcher och även hejat på en del kompisar som jag sett springa omkring här. Antingen så spelar de eller så hänger de någonstans och kollar handboll även då. Underbar stämning som vanligt. Ja, det är, du har varit här för? Ja, jag har varit här. Jag tror inte jag var här 97, men jag har i stort sett varit här varje år sedan Mats och kompani drog igång. Jag kommer gärna tillbaka. Tycker det är fantastiskt. Du har ju varit som handbollspappa och som handbollsagent. Och Åhus Beach är ju en festival. Men det är också en plats där man kan ha lite möten. Ja, men det är det ju. Jag tror att alla har... Det är ju som en plats där du kan hitta interaktivitet på olika sätt. I min roll, om du pratar om min roll som agent, så är det ju så att jag kan här också gå kring och prata med mina klienter eller sådana som jag kanske skulle vilja jobba med i framtiden. Eller så träffar jag Patrik här. Jag har redan pratat om en klient till exempel. Så där, jag har hunnit med det redan. Och i slutet av programmet så kommer Åke och Patrik att skaka hand. Ja, då går vi här. Och avslöja för oss. In brotherhood går vi härifrån. Absolut, och det gör vi ute i solnedgången där borta. Fin vignett, ja, avslutning av en film. Vi vill ju veta vilka eller vilken spelare det är också, men det får vi inte få reda på ändå. Du Patrik, du är klubbchef, har varit nu i 2 år i Lugi. Ja, precis. Hur har de åren varit? Lärorika. Inspirerande. Det är ju en helt ny värld för mig. Jag har inte varit i handbollsvärlden tidigare. Jobbat inom idrotten allmänt med olika sporter, men... Det har varit en resa av mycket grundläggande saker i min roll då. Ekonomi, organisation och sådana bakom kulisserna arbete. Du har alltid varit handbollsintresserad, det vet alltid jag. Alltid varit handbollsintresserad, ja, absolut. Men vad är, hur särskiljer sig handbollen då? Förlåt? Hur särskiljer sig handbollen? Jag tycker handbollen är ju mer familjär och sporten i sig kan jag ju liksom bli helt betuttad i på det sättet man utför den som spelare och familjen runt omkring. Det är ju en otrolig sammanhållning. Den fair play-känsla man har mellan spelarna på planen är ju också utanför planen. Så det smittar av sig. Jag tycker det är otroligt häftigt. Jag tänkte att vi börjar lite med dig Åke och vi ska komma in på det här med handbolls... agentur eller agentrollen du har. Och sen så kopplar vi in mer Patrik sen också och ser, eftersom du ser andra sidan utav den rollen. Mm. Men jag måste ändå, när jag börjar med dig Åke, du har precis kommit ifrån Ryssland och varit på VM. Ja, det stämmer. Jag var på mästerskapet. Enormt naturligtvis. Kul att få kommentera för TV4. Reste runt som en jojo i Ryssland med allt vad det innebär.
Men positivt överraskad av all organisation. Jag tror att där har man från högsta ort säkerställt att det skulle bli, vad jag tycker, närmast en perfekt genomförande av idrottsvärldens största, vågar jag påstå, mästerskap. OS möjligtvis på sommaren kan konkurrera. Men när jag åkte upp hit till Åhus så fick jag en känsla av, när jag var i Ryssland, jag åkte till Jekaterinburg, fick sällskap av 40 000 peruaner som hade lämnat allt. Vissa hade sålt allt vad de ägde. För en peruan tjänar 3 000 kronor i snitt per månad. Det är omöjligt att ha råd. Alltså får man sälja bilen. Och så får man se om man har råd och köpa ny när man kommer hem. Vissa sökte om semester, fick inte semester, och då sa de istället, jag säger upp mig. Vi får fixa nytt jobb när jag kommer hem. De här människorna träffade jag och åt lunch med, inte 40 000, men jag var i deras sällskap. Och det slog mig att det här kom gång på gång, oavsett vilket land, så kom det en mängd olika supportrar, gathering, höll ihop tillsammans och skapade en fest. Lite av det får jag känslan här på Åhus Beach. Man får den här, man kommer från norra Sverige, södra Sverige, Tyskland, Norge, Danmark. Det spelar ingen roll. Man samlas här och umgås. Det spelar ingen roll vad man heter, vem man är, hur man ser ut. Man har bara en jäkligt god stund tillsammans här ute på stranden. Det tog jag med mig lite grann. Jag satt och funderade på just vad Åhus står för, Åhus Beach. Och lite av den festen, gemenskapen, tillsammanskänslan tycker jag fanns på plats. Jag var överraskad att den fanns så mycket på plats i Ryssland. Men att den finns här tycker jag att det är uppenbart. Och det är lite som man kan se någonting som hör ihop. Att idrotten verkligen har den förmågan. Och det kan ju Patrik allt om som jobbar i en klubb. Hur man jobbar med värdesättningar och allting. Men det slog oss också som publik. Man satt och tittade på tv-bilden och kvittade vilket land man än tittade på. Så fanns där en klack. Och de hade åkt dit och det var fest. Och då vet man att de är liksom i väldigt liksom långt ut på, i utmarken, ja, i Ryssland. Ja, de är borta i Uralbergen. Ja. De är Uralbergen, förstår du? Sydamerika längst ner upp till Uralbergen. Och de sitter och sjunger och dansar hela tiden. Och sen när de spelar nationalsången före matchen så gråter de. För det är 36 år sedan de spelade VM senast. Ja, men skojar du, fotboll och idrott betyder mycket för människor. Och där lovar jag att det fanns ingen som brydde sig om vem som var vem. Utan man sjöng tillsammans och levde ihop då. Ja, det var häftigt. Men är det till och med så att idrotten är ju på väg att bli ännu större än resultaten? För jag upplevde det hemifrån. Jag var på EM när det var i Frankrike för 2 år sedan. Att då var det Sverige mötte Belgien och det var roligare innan matchen i sig var ett sömnpiller. Så att man har ju en anledning att samlas. Du har en anledning att sälja din bil. Du har en anledning att säga upp dig. Du åker dit för att starta om hela ditt liv med gänget. Alltså, sen förlorar vi med 2-1. Men vi hör ihop. Vi hörde ihop och vi var med på en fest där förfesten och efterfesten är lika viktig som själva matchen. Ja. Och det är väl det som också Åhus Beach står för. Och Lundaspelen helt säkert också. Ja. Alltså den här typen av sammankomster. Att man, okej, okay, det är surt när man förlorar. Och det är jätteroligt när man vinner. Men ikväll, då ska vi träffa de här tjejerna eller killarna som kommer från den och den och den orten. Och så går vi på diskot eller så går vi ner och badar i havet. Eller så tittar vi bara när de spelar. Alltså det är ju den häftiga förfesten, efterfesten som man har lyckats skapa här. Ja, har ni det med det i Lundaspelen? Det är ju juluppehåll, det är vinter och så kommer alla kidsen. Ja, men det är otroligt häftigt. Det är ju lite som du är inne på att alla lagen samlas och över gränser umgås efter och mellan matcher. Så det är liksom otroligt förbrödande och försystande. Det är super, super häftigt. Men är inte det lite av vinterns Åhus Beach eller Partille Cup? Jo, det är ju världens största inomhusturnering. Det är nästan 10 000 besökare på 4 dagar i Lund. Större än ett vinter-OS faktiskt. Så att, det är klart att du har respekt med sig och är väl lite av Åhus motsvarighet i vinterspelen liksom. Vill man att Lundaspelen ska växa större till antalet människor som kommer dit så att man hamnar, ja, nu är man redan i Malmö och spelar, man kanske spelar i Åhus och man fortsätter att växa, eller vill man höja upplevelsen på ett annat sätt? Alltså det där är ju en svår fråga och en långsiktig strategisk fråga man måste ta ställning till. Det är klart att vi vill växa och liksom geografiskt också. Samtidigt som vi tog ett beslut för 2 år sedan att sätta ett maxtak på antal deltagande lag för att säkra kvaliteten på turneringen.
Det tycker vi att vi har gjort, och sen ska vi organisera det lite bättre än vad vi har idag. Och sen kan vi nu växa geografiskt också. Så jag vet, vi kanske spelar gruppspelsmatcher i Kristianstad, så får man vinna och gruppen och komma och spela finalerna i Lund i alla ålderskategorier. Det hade varit superhäftigt. Ja, det är ju så lite som man söker med att göra mästerskapen. Finns ju ingen anledning för Österrike att spela för tomma läktare i Lund när de kan spela för fulla i Salzburg istället och sen komma upp och spela slutspel i Sverige. Åke, du är agent till yrket, och berätta lite grann, vad innebär det och vad gör du? Vad är det du tillför de här spelarna? Jag tror att det är mycket. Det är ett ganska komplext jobb som har utvecklats de senaste åren, 5 åren. Definitivt sen 10 år tillbaka, då det egentligen bara var en, eller bara, men det var mycket i alla fall. En stor del var en arbetsförmedlande roll. Så har det ju växt till att omfatta mycket annat, som juridik, skattejuridik, försäkringsjuridik, en mängd saker runt omkring. Och det har varit en utmaning. Men jag är glad över att ha skaffat mig det nätverket runt omkring mig, där jag har all den kompetensen knuten till mig. Nu är det tack och lov sällan det kanske behövs i Sverige, den typen av juridik. Men när du kommer ut i... på här sidan i Tyskland, det är ganska tufft, väldigt tuff miljö. Det är en tuff miljö överallt, men jag vill påstå att extremt i Tyskland. Men det är en rådgivande verksamhet, jag är delaktig från första början. När killar och tjejer är någonstans myndiga, så de är 18 år, jag tycker att det är sällan jag söker upp en spelare som är under 18, och jag tycker att jag har pratat, skaffat mig en relation, men jag tycker någonstans så finns det en 16-åring ska sätta sig med en vuxen man i medelåldern som de inte känner. Det är ganska tufft att ta ett beslut som är kanske, de vet ju ingenting om mig, eller rätt eller fel. Därför vill man ju vänta lite grann, därför involverar jag också föräldrar med i den här processen att söka upp och för att på något sätt vill jag vara ett alternativ till, eller man ska säga, komplettera en ung människa som har oftast en stark bas med föräldrar som är delaktiga och entusiastiska, engagerade. Jag kan aldrig ersätta dem. Det handlar väl mycket om att också definiera vem kan göra vad. Ja. Gör du 10 mål varje match under 20 år? Så blir mitt jobb väldigt enkelt. Men mitt jobb, om du tror på mig, så kanske jag kan hjälpa dig om du inte gör det. Att man gör klart vad ska vi ha för relation. Ingen av oss kommer att kunna trolla för den andra. Och det är ett stående skämt i alla fall i underhållningsbranschen, att när du har en guldskiva på vägen så var det du som var artisten. När du inte har det så har du en jävligt dålig agent. Ja, lite grann så att kan det vara. Att man motgångarna på den som representerar och framgångarna på sig själv. Att det är väl därför det är så viktigt att man får en ordentlig start tillsammans. Vad ska vi göra? Det här kommer bli svårt, det kommer bli jobbigt. Ja. Jag tror att man ska ha det, Henrik. Det är precis det man ska ha. Man ska ha en ganska nykter bild på vad som väntar. Otroligt mycket hård, jobbig, tråkig träning som jag aldrig kan göra. Pat kan aldrig heller göra den. Utan det är upp till individen att ta det ansvaret över sin egen talang. Och sen så sätter man upp en målsättning. Vart ska vi någonstans? Jo, dit ska vi. Hur kommer vi dit? Hur ser målet ut? Hur är vägen fram till målet ut? Och när det väl är gjort så tycker jag nog att det brukar alltid fungera bra. Är det nordiska spelare vi pratar bara som du har? Nej, jag jobbar ju också med att hjälpt en del utländska spelare också, som till exempel Dovnjak när han togs ut från Zagreb för att ta sig till Hamburg då. Och jobbat också med Selenovic som är serbisk landslagsspelare. Och ett par andra killar också som är på bra. Petar Nenandic som nu är i Värsprem. Men samtidigt vill jag hålla en ganska tajt... Jag tror inte på de agenterna som har 100-tals spelare. Nej. Jag kan inte tro på det. Jag kan inte se att man kan göra ett bra jobb. Hur många har du själv? Någonstans runt 35 spelare, 40 spelare, någonstans där. Och då räknar jag in ett antal unga spelare i det. Och jag tror att det är en rätt lagom bukett. Liksom, för att du måste också ha... Nu pratar jag inte om
Lugi eller CVHV eller Kristianstad eller någon annan spännande förening här på hemmaplan. Utan när du kommer ut i Europa så är det, om jag ska vara bra för de tjejerna och killarna som finns i Lugi när de ska ta sig vidare, så måste man också vara, ska välja orden så att det låter bra. Man måste kunna alltså sätta emot ganska hårt mot klubbarna. Och då kan du inte vara någon som bara är lite grann agent, lite grann där för tillfället. För då blir du överkörd av klubbdirektörer och presidenter. Men däremot, om de vet att den här killen jobbar med de här världsstjärnorna, så är det inte så lätt för dem att köra över mig. Och då blir det någon form av skydd även för klienter som inte ännu är där, men som är på väg. Det är viktigt för dig att ha några etablerade spelare som är världskända för att samtidigt kunna komma då med de yngre, för då har du en pondus i det samtalet. Exakt. Mm. Och det har jag märkt tydligt. Och nu har jag ju tack och lov väldigt många som är på den högsta nivån då i världen. Står sig svenska spelare utomlands? Vi pratade med Mike som tränar Flensburg igår, och även med Köpenhamns damtränare vars namn jag tappat för Klaus. Precis, Mogensen. Ja. Som säger att man vill gärna, de pratar om att man vill ha ett skandinaviskt lag, bägge två, för då finns det en viss kultur som man vill anamma och så vidare, och det finns ju många klubbar. Att svenska spelare finns det något extra att när man säger att Jag tror inte att det är en tillfällighet att om man tittar på här sidan att i Bundesliga så är det först och främst nummer ett tyska spelare, nummer två i antal är svenska spelare. Jag tror inte att det är en tillfällighet. Wow. Jag tror utbildningen som görs här av väldigt duktiga ungdomsledare och den sunda ungdomsverksamheten som finns i Sverige leder till en utveckling som gör att man också tar sig in i Bundesliga på det sättet. Tittar man på tjejsidan, vilka är de mest eftertraktade? Jo, det är toppspelare från inte minst Lugi, men från Sverige. För vi står för någonting, och jag märker att det finns det ingen mer i Sverige som är på den här nivån? Nej, den här spelaren har ingen annan konkurrent som är på den nivån. Okej, då går man vidare och söker nästa. Så är det. Kan det också vara att vi har så definierat vår roll i ekosystemet? Vi kan ju ta Simon Jeppsson som ett exempel. Jag pratade med Thomas Axnér om honom som började träna honom när han var 16. Och jag pratade med Simon, var gäst här, och var kul att se honom förra året. Det var första gången när han var liksom med de stora grabbarna, och han liksom försökte bara gå i takt, men var ändå stor, och så fick han en pass och så gällde det att skjuta. Kände oerhört mycket människor, och nu kommer han tillbaka i förrgår och sitter i soffan som en man. Kortklipp, så här stora lår, Bundesliga-mästare, att alla vi som gillar handboll i Sverige, vi är ju glada för hans skull, för han har liksom gjort hela resan. Det är ingen som sitter och surar över och spelar inte Lugi för. Men jag tror att Lugi där har ju en inställning. Naturligtvis vill inte ni, antar jag, tappa spelare i parti och minut i onödan. Men jag tror att någonstans så har ju ni en inställning att ni ska vara där och fostra, utveckla spelare. Sen när de har nått en bra nivå så att de kan ta ett bra steg, då släpper ni. Absolut, det ingår i vår filosofi och i sportstrategin att vi ska slussa ut spelare i världslagen. Vi vill ju att de ska bli proffs. Det betyder att vi gör ett bra jobb i klubben om vi kan fostra dem till att bli proffs. Sen det du är inne på tidigare när det gäller ekosystemet tror jag är otroligt viktigt, inte bara för toppklubbar eller elitlagen i Sverige för att kunna se sin roll för att slussa ut spelare i världen. Men jag tror det är lika viktigt neråt i ekosystemet i Sverige att de mindre klubbarna också inser sin realistiska roll i ekosystemet. Det skulle underlätta för alla och underlätta för alla när man hittar de olika rollerna och accepterar den rollen. För det finns många som har åshöjden, drömmen och vill köpa de där spelarna för att ta klivet upp och göra hela resan. Men det är väldigt få förunnat på väldigt lång tidsperiod att någon lyckas med det. Ska man hitta sin roll i det så tror jag att vi har ett jättebra flöde av spelare i Sverige som kan ta hela steget ut. Ni säger det nu att ni flyttar ju upp alltså 6 styckna födda 00 inför i år till att spela i handbollsligan. Hur många av dem har agent idag? De är då alltså 18 år? En. Har du koll på dem, Åke? Vad sa du? Har du koll på dem? Jag tror att jag har koll på de flesta. Inte alla, det ska jag säga. Nej, inte alls. Men
när man lyckas ta sig in i Lugi så får man direkt mina ögon på sig, andra agenters ögon på sig direkt och så. Det tror jag. Det är liksom en, innan dess, alltså någonstans, hur ung ska man vara när man skaffar sin agent? Alltså, när finns det ett behov? Men är det en konkurrens där då för dig? Ja. Men nu är du etablerad och det finns andra, det vet jag. Men kan det också vara så lite grann, nej, men den här är så fruktansvärt bra, men han fyller inte 18 förrän nästa år. Men jag vill ändå vara före de andra. Ja, men så är det. Jag finns ju något exempel där jag har skrivit kontrakt med någon som har varit under 18, som till exempel Andreas Nilsson. Han var ju 17. Nu är han 27, fyller 28 i år och blivit pappa och allting. Så det är en underbar resa. Men det var ju så. Då var ju han uppvaktad av andra agenter, men hans föräldrar kontaktade mig och sa att vi vill ha ett möte med dig nu. Och jag tror fortfarande att man ska låta barn vara barn och ungdomar så länge som möjligt. Men hur lång tid tog det från det kontraktskrivna till så att han faktiskt behövde dig i en roll som förhandlare? Ett halvår. Det var så pass. Ja, det var det. Eller vilka klubbar då? Ja, men det var hans egen klubb som ville skriva ett väldigt långt avtal. Ja. Och det var inte vad just Andreas kände för då. Åtminstone inte... Är det Stavsen vi pratar? Nej, han kom från Trelleborg. Trelleborg, förlåt. Mm. Ja. Stavsen är också Trelleborg, ja. Men han kom från klubben Trelleborg. Ja. Så att, men det dröjde inte så länge innan vi skrev ett kontrakt så småningom med Skövde. För att Andreas skulle få komma till Skövdes, som då var den bästa klubben med bästa fysikmöjligheterna att förbättra sin fys. Och det gjorde han där under 3 års tid. Kommit tillsammans med Mikael Appelgren från Kroppskultur upp till Skövde. Och gjorde den resan. Jag tror att den resan gav en väldigt bra grund för Andreas i sin vidare karriär. Jag tycker han visar på alla möjliga sätt att han har akklimatiserade sig med hjälp av Skövdes del. Jag tror han är tacksam för vad Skövde gjorde för honom och även där Trelleborg, herregud, det var ju där hans första klubb. Men vad Skövde senare gjorde för honom. Även Näpplet är ju det. Det är väl oerhört viktigt att coacha en karriär rätt. Att inte ta första tåget till Kiel bara för att de ringde. Utan identifiera vad jag är bra på, hur pass bra är jag. Och att man inte bara sticker bara för att ett erbjudande kanske kommer 5 år för tidigt. Nej, det får inte, alltså jag tror inte på det. Jag tror inte det är bra för tjejer och killar som finns då. Jag använder Lugi lite grann som ett exempel. Jag tror inte det är bra att gå för tidigt. Det finns ingen stressfaktor. Är du duktig så kommer du följer det senare gå ut ändå. Däremot så kan du inte liksom göra en icke-färdig utbildning klar i efterhand. Det är åtminstone svårare. Då måste du backa hem igen. Och så går man till Patrik och du, fan jag missade 2 år på min utbildning. Kan jag börja om hos dig igen? Alltså det är lite knöligare för då har det kommit upp någon annan som ni har valt att satsa på. Och då är det inte lika lätt. Så att tajmingen är ju väldigt viktig. Att man tar steget när steget verkligen ska tas. Och där tror jag att svenska klubbar är väldigt bra på att själva kunna rådge spelare att men alltså, nu har du kommit så långt du kan göra här. Alltså, vi vill jättegärna behålla dig, men den här klubben som har ringt dig nu eller din agent nu, alltså, det här är förmodligen bra steg. Och jag vet att många spelare också har goda kontakter med sina klubbar. Jag vet till exempel spelare som jag jobbar med från Lugis, som har Lugis som moderklubb eller åtminstone gått genom ungdomsleden där. Har vänt sig till er och pratat med tränare, pratat med klubbdirektörer, folk som man har förtroende för i klubben. Säger du, jag har fått det här erbjudandet, vad tycker du? Och där har man fått väldigt nyktra och bra råd. Så att jag känner inte liksom heller att agenten klubben jobbar mot varandra på något sätt. Nej, för det är väl det som är oerhört viktigt, att man inte alltid ska komma dit i konflikt, stänga dörren, förhandla, kasta papper och sen ska man lämna i konflikt. För det går inte heller att bygga en sån miljö. Men hur står sig handbollen bredvid fotboll och ishockey, som jag vet att du kan väldigt väl? Fotbollen har ju en akademikultur. 14-åringar som flyttar med mamma och pappa och en lilla syster till Chelsea. Ja. Och så är de en av 100 och sen så sköljs de ut med vattnet. Och ishockeyn som har sina hockeygymnasier och flyttar. Gymnasium och så tungt amerikansk dominans. Ja, herregud. Alltså hockeyn har ju ett problem med det. Där man flyttar, killar är det ju primärt. Hockeyn flyttar från Stockholm för att gå hockeygymnasiet i Luleå
Och då var det en dåvarande klubbdirektör i Luleå som skröt och sa, du, nu har vi plockat 2-0-låter och åker. Eftersom jag kommer från Stockholm var det extra kul att säga till mig. Och så, grattis! Då är det 2 killar från Norrbotten som inte får gå hockeygymnasium med andra ord. Ja. Ja, då blev det slut på den diskussionen. Va? Ja. Jag tror inte på att flytta människor innan de ska börja egentligen gymnasiet. Jag vet att det är svårt, om du säger att det är svårt för en agent, alltså, måste gå på lite hårdare för en ung spelare som är så talangfull, en annan kanske tar den här spelaren istället. Så är det ju likadant för Patrik och Lugi och alla andra. När ska ni gå på? Hur unga ska de vara? Men de kommer ju ändå. Förr eller senare så kommer de ändå. Jag vet att ni har ju inlett något haft under ett par år samarbeten där de får komma och testa och vara så här sommar eller försäsongen och liksom slussar in istället, binder band, och det tror jag, eller bygger någon form av broar kanske bättre då. Ja. Nej, men det är rätt, alltså den typen av talangträning, det signalvärdet man har i den typen av hantering är ju bara att vi ser dig, vi vet att du finns, fortsätt vara i din klubb, där har du bra förutsättningar än så länge. Precis som du säger, den dagen kommer när det är självklart att man går till en större klubb eller en elitklubb. Är det inte så, vi har snurrat vid det ämnet några gånger här under veckan, att när man letar efter spelare, Thomas Axner pratade om då, även spelare från Kristianstads damlag, att de är i regel så välutbildade så det är inte vem som kan skjuta hårdast eller hoppa högst, utan man vill ha en som är med på det man är ute efter. Du måste passa i gänget, du behöver inte vara den bästa. Därför kanske bättre att man har en, som du säger, en längre relation innan, att det finns ett värde i den långa relationen. Ja, det är ju, jag hörde Thomas efter sin första riksträning han hade, så satt man och plockade ut spelare och det var den längsta och den som hade bäst fysiska förutsättningarna som sköt hårdast som man tittade på av naturliga skäl. Och så efteråt så satt hela ledarstaben och selekterade och gick igenom papporna, så gick den kille och samlade bollarna efter alla och stoppade i korgen liksom. Okej, det är kanske den killen som är det vinnande i slutändan. Och titta mer på karaktär är någonting som vi har börjat jobba med sedan ett år tillbaka i alla fall. Att titta mer på vad är det för karaktär vi behöver i laget, vad är det för något vi saknar, vad är det vi vill ha i framtiden. Och försöka utbilda och prata om det istället. Hur mycket åker måste du åka runt och titta på Lundaspelen och på potatiskuppen och sådär? Och hur mycket handboll tittar du på för att liksom kunna vara så uppdaterad som du är? Alltså jag tittar på väldigt mycket handboll. Alltså, jag vet inte om det är egentligen hälsosamt att titta på så mycket handboll som jag gör. Alltså, tittar du på väldigt mycket is och väldigt mycket fotboll? Ja, det är mycket sport. Så att nu är jag lite semestermood ett par veckor här. Liksom. Uh-huh. Då är det Phil Tatt och Woodstock t-shirt som jag går omkring med. Men det är klart att jag ser väldigt, väldigt mycket sport och väldigt mycket handboll. Jag tycker att det här med att hitta rätt karaktär, det är någonting som jag tror är ett ledord, inte bara för klubbar, utan det är någonting även för mig. Jag tittar också på spel. Gör du utvärderingar, ja, som man kan online-utvärderingar, så får du vill veta vilken typ av person det här är? Nej, men jag tittar på spelare, träffar föräldrar, pratar, resonerar. Hur är det egentligen? Det finns ju många exempel på spelare som inte har varit givet den största talangen, som sen har blivit en fenomenal spelare, kanske inte bäst i världen, men en fenomenal spelare och förebild. Så det finns ju det här med utslagning i tidig ålder. Ja, då är det bättre att säga som du gör, att vi tittar på de här spelarna utifrån de här önskemålen. Bra. Och sen kommer nästa klubb som har lite andra önskemål, plocka den spelaren istället. Men att slå ut spelare i tidig ålder, det är ju vansinnigt. Det är ju så dumt så att det inte finns. Kolla på fotboll och fotbolls-VM. Kanté. Han spelade alltså för 5 år sedan, eller max 6 år sedan, spelade han kvartersfotboll i Paris, i parkerna. Ingen ville ha Kanté i sitt lag. Den här lilla skiten. Han syntes inte, han hördes inte. Världens snällaste, minste, tog ingen plats, bort. Fick en provträning och var omedelbart bums den bästa spelaren i den rollen. Som han nu har etablerat sig som kanske världens bästa. Nu är han världsmästare. Hur kan man slå ut en ung tjej eller en kille i 12, 13, 14 års åldern och säga nej, sorry. Och även han står där och har vunnit den här pokalen och han är VM-världsmästare, så vågar han inte ens fråga om att få ha det och kyssa pokalen. Exakt. Så han var den enda som inte fick en bild med det på plats där. Nej. Det säger någonting om att karaktären fortsätter. Det var han som plockade upp bollen efter träningen. Exakt. Städade på läktaren. Men det finns ju alla sporter. Antoine Griezmann
Nej, för liten, bort. Ja. Harry Kane, du är för tjock, långsam, bort. Henrik Larsson i Sverige. Ja, vad sa du? Henrik Larsson i Henrik Sverige. Larsson i Sverige. Stefan Löfgren, ett utmärkt exempel. Ja. Nu är han ju förbundspamp i svensk handboll, men tidigare var han ju världens bästa handbollsspelare. Han kom ju väldigt sent in. Spelade ju inga pojk- och juniorlandslagskamper. Kom sent in i landslaget. Varför ska man hävda att du ska säga till en tjej eller en kille, du är 12 år, du är alldeles för tjock, du är för lång, du är för smal, för långsam. Herregud, förstår du hur många som försvinner på vägen? Synnerhet också i det att man bygger ju kropparna på ett sånt mycket mer noggrant sätt nu för tiden. Så att en väl underbyggd kropp gör att din karriär är ju så lång. Du ska hålla på med det till du är 37. Så ta inga livsavgörande beslut när du är 16. Om du nu ska fortsätta hela vägen. Jag satt med en kille idag och diskuterade ett klubbval. Om han ska om han ska byta klubb efter den här säsongen som kommer. Och där var mycket av diskussionen kring hans fysiska prestation. Alltså han har problem med knät. Ska han utsätta sig för den här hårda matchningen där han är nu? Eller ska han välja ett annat forum för att spela handboll? Då? En annan klubb. Och du kan ju ta en sån som Bella Guldén som har gjort en... Så bra hon har gjort. Hon har tagit ansvar för sin egen träning. Alltså jobbat med sin fys som jag tror ingen annan har gjort. Nej. Och så är hon bäst i världen. Men, okej, hon var talang från att börja. Men utan hennes eget ansvar när hon någon gång var 20 bast. När hon bestämmer sig för, jag ska bli riktigt på bäst i världen. Och då måste jag börja träna. Det här möter ju du säkert dagligen. Men Bella Guldén är ju extra intressant i det att... Hon har varit bäst hela vägen och för att fortsätta kunna vara bäst ta det där lilla sista istället för att komma hem efter ett år och ansluta till där hon kommer ifrån, myspyset i Sävehof. Ja. Så jackar hon upp hela vägen och nu såg jag följande på Instagram och gjort de första träningarna i Frankrike. Ja. Och hon kan inte språket, hon kommer lite snett, hon kommer med ett sånt leende och en ny tröja man känner, fy fan. Det här kommer att bli något helt annat. Ja, hon är där och hon tänker bevisa. Ja. Att hon klarar av språkliga svårigheter. Det kommer att ta några månader så pratar hon franska. Alltså, tänk vilken förebild för alla tjejer som spelar handboll. Wow, ser jag bara. Vilken förebild. I den rollen du har som agent, vi som ser där utanför, så är det lite höjt i dunkel. Liksom. Man vet inte riktigt hur det här funkar. Det är så himla spännande. Du måste ju såklart tjäna pengar. Vem är det som betalar dig? Är det spelarna eller är det klubbarna? Det är klubbarna. Det är klubbarna? Ja, klubbarna är det. Så vid övergången, jag tar aldrig betalt av en spelare, har inte gjort. Så att det är inte intressant för mig. Utan det innebär att ibland får inte jag betalt. För det är bara när övergången sker som det blir en betalning då helt enkelt. Ja, det är det ju. Ja. Det är i samband med det. Och det är lustigt, det är första gången jag pratar om att vara agent för övrigt. Okay. I något större sammanhang. Så att det var någon som sa, varför vill du inte komma och prata om det här? För att det blir så just så sensationslystet. Man tror att det finns, att det är en dunkel värld. Man tror att det finns någonting hemligt, någonting som är lite, någonting som inte någon vill prata om. Men så är det verkligen inte. Det är ganska enkelt. Jag tror inte att ha betalt av Lugi till exempel när Marcus Sjöbring kommer över och spelar och ser. Jag tror det är vad ni tänkte var en bra attityd karaktärspelare in i ert bygge. När du pratade, då tänkte jag direkt på Marcus. Absolut. Var det en kille som liksom passade in er, nischade? Ja. Vi tappade ju Jakob till denna säsongen och den karaktären skulle ersättas. Så då följde på Marcus utifrån det. Träffade Marcus här, han var super happy. Ja. Men det intressanta är ju med alltså det som du säger, dunkel med. Det finns ju ingenstans i lyriken eller i filmvärlden där det finns en positiv bild av en manager, agent eller tv-producent. TV-producenten tjatar om tittarsiffror hela tiden och de andra två. Det skulle vara Tom Cruise då vad heter det där? Han är... tappar jag. Ja, yeah, Show Me The Money. Show Me The Money, precis. Med Cuba Gooding Jr. Att det finns ju någonting i det. Jag vet inte ifall det är en svensk grej i bemärkelsen att vi har ju arbetat, ni får gärna rätta mig om jag har fel, men vi arbetar ju fortfarande för att man idrottar för att det är roligt. Att och elitidrott är hälsosamt. Det är ju livsfarligt att spela handboll på hög nivå om du inte är extremt väl förberedd för det. Och vi är ju i någon slags, vi försöker bli mer professionella än vad vi riktigt är
vi har ju fortfarande öppna ligor och det är föreningar, det är ju inte aktiebolag och så vidare, men att det kanske då agenten liksom symboliserar lite. Men det pratas inte om det, det är väl en okunskap helt enkelt, ja, från mitt håll och från andra som är utanför, så det är just därför. Men det är klart att det finns, precis som det finns bra och dåliga klubbledare, så finns det ju bra och dåliga agenter, bra och dåliga journalister. Det finns ju, det är liksom ett spann. Och det är, jag kan ju sitta här och berätta historier som gör er mörkrädda. Men det är ju klart att den sidan av agentverksamheten finns också. Det finns också. Jag tror att klubbarna träffar på den sidan också. Jag tror inte att det är så. Det är inte bara så att det är happiness och alla tycker om varandra. Det tror jag inte att det är. Men jag tror att som spelare, är du utan agent idag, så är det stor risk att du blir uppkäkad där ute. Inte i Sverige eller hemma i Danmark eller i Norge. Men när du kommer utomlands, ska du åka ner till Östeuropa och spela där tjejerna i princip tjänar de största pengarna, där de största klubbarna finns idag. Alltså risken är att du blir uppkäkad. Och det med att man blir lurad. Det bygger väl på att en spelare ska göra sitt livs kanske största, men framförallt sin första affär med någon som gör 15 likadana affärer per säsong. Och att man därför måste ha någon som är med. Och antalet är, som kan, hur det går till. Antalet föräldrar, smarta pappor som har signat bort sina barn. Det finns många exempel på smarta pappor också. Ja. Eller vad tänker du på, tycker du? Nej, men absolut. Alltså det är precis som du säger. Det finns bra och dåliga inom alla yrken. Så är det ju, mer eller mindre kompetenta. Sen kan man välja ett yrke. Det är inte så roligt att komma till en restaurang som har dålig kock, men det är fortfarande en kock. Liksom. Ja. Hur ofta har du kontakt med agenter? Hur mycket av ditt jobb består det? Vi har kontinuerlig kontakt med agenter på olika sätt. Det är rätt många vi har kontakt med. Många av våra spelare har agenter och har haft i olika situationer. Så, men det är precis som du är inne på tidigare, och att den här rådgivande rollen är otroligt viktig, och det är den de behöver när de ska ut i de här tuffa klimaten, när det verkligen kan ätas upp riktigt och liksom orsaka skada för resten av livet. Men har man en bra relation med klubben, så vi anser att vi har en väldigt rådgivande, tydlig roll i form av före detta spelare eller före detta tränare eller tränare som har varit ute och före detta spelare. Liksom. De har ett kontaktnät och vi har ett kontaktnät tillsammans som också kan skapa en agentroll på ett enklare sätt. Men sen när man kommer till förhandlingsbordet, då behöver man ju verkligen en agent och liksom sätta det på print så att man inte blir överkörd. Men där tror jag att många har rätt bråttom, att det är häftigt att ha en agent och jag är duktig som spelare. Liksom, så man söker kanske upp en agent utan att egentligen behöva det. Nästan en statussymbol för en spelares mun kanske. Absolut. Sen finns det de som behöver det, utan tvekan. Och kan man hitta den balansen som spelare och vara lite klok som förälder kanske och guida spelare och ungdomar i det, så tror jag att man hittar en jättebra mix. Det funkar. Och i din roll både då som agent men också som journalist och handbollsälskare helt enkelt, har Sverige blivit proffsigare när det gäller handboll, både SHL-liga och handbollsligan? Du menar klubbhandbollen i Sverige? Ja, det menar jag. Ja, det tycker jag. Generellt sett, eller är det några som har blivit väldigt professionella? Ja, men jag tycker att det finns ett större antal klubbar, både dam- och herrsidan, som är lite övermaget av mig att sitta här och bedöma hur klubbarna sköter sig. Men utifrån, som en normal betraktare, så får jag känslan i alla fall att det är fler klubbar idag som har en proffsig organisation. Och att det arbetet som har initierats sedan många år tillbaka, både på dam- och herrsidan, liksom landar i en bra verksamhet. Inte minst när det gäller ungdomsledare, som jag tror är det viktigaste instrumentet. Och där ni har varit väldigt duktiga på att enrollera för detta spelare i nya roller, så att de får bli mentorer och bygga över och sen ge de här råden i de här första stapplande stegen i deras, de nya killarna och tjejernas väg. Då. Nej, jag tycker att det har blivit mycket bättre. Det finns en lång väg att gå. Det är naturligtvis det största hindret för handbollen i Sverige är ekonomi. Att behålla spelare lite längre är oftast en ekonomisk fråga, som jag känner det. När det finns en fungerande sportslig verksamhet, så jämställer man den med ungefär samma sportsliga verksamhet bara över en bro till exempel, några mil in i Danmark, så skiljer det plötsligt så mycket pengar
och hade Lug i det här fallet haft mer pengar, så upplever jag, då hade ni haft större möjlighet att behålla dem, eller? Jo, så är det absolut. Ja. Så det är en ekonomisk fråga. Det är en utmaning. Ja. Och det bygger då hela på filosofin och ser då just att du säger att vi kommer att släppa er. Det, liksom, det är er DNA någonstans. Ja. Och det har att göra med de pengarna. Ja, både och. Alltså, där är en filosofi och en strategi i det som är tagen och ett medvetet beslut. Så det är klart att ekonomin påverkar det. Hade vi haft dubbelt så mycket pengar i kassan så hade vi kanske tittat på behålla någon spelar något åt det, men vi hade fortfarande inte tittat på att behålla dem under över en längre tid. Nej. Och kanske bygga någonting som är mycket större än vad det är idag. Ett SM-guld är klart att det är lukrativt och det är det vi skulle liksom jaga med lite mer pengar. Tar ni besluten efter att man ettan och tvåan i laget ska vi kunna släppa, men trean och fyran måste vi ha kvar, femman. Alltså att man har den där stommen, de som inte är superstjärnorna, men heller inte de som bara ska gå. Liksom gå inte till ett lika bra lag för nära, utan då ska ni vara här. Exakt, ja men absolut. Och det är väl bygga tillbaka på ungdomsverksamheten. För kan vi ha tillräckligt stark ungdomsverksamhet så har vi tillräckligt många spelare som kommer underifrån. Så att vi inte behöver stirra oss blinda på att vi ska behålla dem ett Nej. År till eller ett extra år. Utan då kan vi släppa iväg dem så kommer nästa kull och så fyller de på som har varit mellanledet och tar ett större ansvar i laget. Och så det får sin naturliga gång och sker på ett naturligt sätt. Alltså, ja, och det är återigen, en ung människa ska aldrig stressa när det gäller att ta beslut. Utan måste få en magkänsla som stämmer överens. Så då ska spelaren ta sitt beslut och flytta. Därför vill jag på, så ni är lysande exempel på det. Och många andra föreningar också, eller flera andra i Sverige, på att kunna på rådge spelarna att alltså, vi har fortfarande en så bra verksamhet. Det är ingenting som dödar din karriär om du stannar ett år till eller två år till. Och där tror jag att där har svenska klubbar blivit mer attraktiva att behålla spelarna ett par år. Jag har ju själv jobbat med ett par tjejer som har tagit steget från er och där de har valt att stanna något år till. Och det har varit väldigt bra. Och jag har inte pushat dem för att de ska ta steget för tidigt. Tvärtom, stanna så länge du känner att du har en utveckling kvar. Tror ni att vi i Sverige kommer att se klubbar som bara elitverksamhet? För nu är det ju det är två skilda saker. Att dels vara Lugi som är en klassisk klubb med sin kultur och sen det breda, stora och sen så samtidigt ett elitlag. Kommer vi få ett PSG eller AG Köpenhamn, en handbollsklubb som har 16 spelare, 10 säljare? Och sen lite en ledarstab runt det där. Skulle det gå att göra en sån, ni som vet hur man räknar och hur det är att driva? Jag tror det är jättesvårt. Man kan säkert lyckas. Det är inte omöjligt att flyga till Mars snart. Liksom. Vem kunde tro det? Med tekniken och den telefonen som ligger där. Liksom. Ja. Men, så att det är klart att allting är möjligt. Jag tror verkligen att allting är möjligt också. Jag tror inte att det är realistiskt inom en snar framtid att det skulle ske på det sättet att vi får ett PSG i Sverige. Vi har 9 eller 10 miljoner invånare i Sverige. Underlaget är inte riktigt så stort som utomlands. Det är, liksom, det är en region i Tyskland. Det är Baden-Baden, liksom Baden-regionen som har det antalet invånare. Det är klart att man kan lyckas i Tyskland med den typen av hantering, men i Sverige tror jag att det är svårt. Kristianstad gör ju en resa och siktar på den typen av hantering. Jag tycker de lyckas väldigt bra med det. Men jag tror det är en otroligt tuff uppgift. Det tror jag. Det är en jätteutmaning. Och de har väl haft, vi pratade om det om dagen, någon slags med 60 spelare. De som har tagit de här raddarna av SM-guld som de har rakat hem de sista åren. Så det är en extrem... En jätteomsättning och det är väl 6-7 nya spelare i år och sådär. Och det är svårt att hantera. Även om ni lyfter upp 6-0-0 så är det ju 6 som ska vara där uppe på toppen direkt som de omsätter. Det här har ju försökts i andra idrotter. Färjestad som var ledande i Sverige när de gjorde försök med att ta bort hela sin ungdom juniorsatsning utan plocka bort det här och gav över det till Skåre istället i en annan Karlstadklubb. Men alltså du måste ju hitta en identifikation. Det fick de ju ganska snart ge avkall på den lokala identifikationen. Resultaten började fallera, det fattades 2000 på läktarna och ganska snart så förstod man vi måste slå om igen. Nytt systemskifte, vi satsar på ett eget hockeygymnasium och nu ska vi satsa på de egna killarna och nu även tjejer. Och plötsligt är Färjestad med i matchen igen. Sponsorerna kommer tillbaka och man hade det högsta publiksnittet efter Frölunda i fjol tror jag i ligan. Då. Så att, jag tror som du säger att Sverige, vi klarar inte att vara genom kommersiella. Nej.
Alltså det är ju det som är hela grundidén med Sveriges föreningar. Allting bygger på ideell verksamhet och ett hjärta någonstans i klubben. Så det är väldigt svårt att kommersialisera det för mycket. Då tappar du själ och tappar intresse och publik i slutändan och ekonomi. Ja, det är ju intressant när ni säger det, så låter det så enkelt som jag har upplevt med Östersund i fotboll. Som för första gången man är i Östersund, så är det första gången jag varit med om ett lag som är älskat för att de är lag. Det är ingen som bryr sig om klubben. Men det är ett lag i regionen, att just ni gjorde detta just där vi fick vara med. Men det är under sån väldigt begränsad tid. Det är några månader som kommer att bli ett evigt minne. Det var ju, jag visste, det var den vintern Arsenal var i stan. Att det är nog svårt att driva. Ja, det kommer de alltid prata om där. Det har varit ett fantastiskt samtal med er. Ja. Tusen tack för att ni tog er tid att komma hit. Patrik Bengtsson från Luleå och Åke Unger. Tack så väldigt spännande och lärorikt. Och jag tror att ni som tittar har fått många tips att ta med er. Inte minst om ni spelare och föräldrar och alla möjliga kring både agentverksamhet och allt föreningsliv. Mm. Lasse Mumma uppe i tornet, är ni med oss? Har ni lyssnat någonting? Lasse Mumma uppe i tornet, vi är med. Absolut, vi har lyssnat. Det är lika intressant som vanligt. Man lär sig alltid något nytt. Vad har du lärt dig idag då? Ja, vilken ände ska vi börja? Jag vet inte. Jag satte dig på potten kanske. Ja, det gjorde du. Ja, så är det. Du, bakom er så är slutspelet igång. Vad är det för någonting när vi lämnar över till er nu som ni kommer att få se? Vi kommer att få se. Slutspelet är inte riktigt igång, utan det är fortsatt elitklasserna som kör. De kör till 19-15. Sen så kommer vi se seniorer på dam- och herrsidan, de som ligger strax under elitklassen. Och sen så kommer ju 0-2-klassen att dra igång med semifinaler och final här. Är det något speciellt resultat som ni har fått se där uppe nu under tiden vi har intervjuat? Ja, vi såg Lugi förlora och Rimbo vann en till mot Lugi, precis. Ja. Sen har vi inte full koll, Hans. Vi var ju tvungna att få något i magen också. Så att, Ja, det är hemskt. Ja. Det är jobbigt ni har det. Ni står hela dagen i gassande sol. Det är klart ni ska ha något i magen, grabbar. Nej, tusen tack för den rapporten, om vi nu kan kalla det för det. Vad åt ni för någonting? Ja, det blev asiatiskt. Asiatiskt, ja, då fick vi reda på någonting i alla fall. Det var härligt att ha med er. Vi tackar väl för oss här nu, Henrik. Ja, det är en ära och glädje varje gång att få sitta med dig här. Ja, det är detsamma. Det har varit jättespännande. Imorgon så är Henrik tillbaka. Då kommer han vara kanske här i studion eller lite flygande reporter. Det är många matcher, det är finalspel, det är elitklassen som ska avgöras. Och det kommer vara en fullt späckad dag, och du kommer förmodligen få med dig din polare Markolio lite grann, förhoppningsvis. Ja, han kommer absolut med dig, och sen är det ju öppna klassen imorgon, så att det blir inte bara flygande reporter imorgon, det blir en spelande reporter. Ja, då ska du in i målet. Så länge gruppspelet vara så ska Henrik spela. Henrik Exet Jonsson kommer att köra delvis härifrån och delvis ute i sanden, så att jag hoppas vi kommer få se lite inslag ifrån det. Tusen tack ifrån oss, och då lämnar vi väl över till streamen där det visas handboll igen. Hans Banke heter jag, och det här var Henrik Jonsson. Tjingeling. Tack.